sömnförlamning är när en person är medveten när den vaknar, men kan inte röra sig eller tala. Under en sömnparalys så upplever många en obehaglig närvaro i rummet, där man ser eller hör någonting oförklarligt. I denna serie låter vi individer berätta om vad de fick vara med om under sin sömnparalys. Nu när jag ska berätta om det här, då läser jag upp det som jag skrev ner. För jag skrev ju ner, direkt efter att jag hade kommit upp ur det, så skrev jag ner precis vad som hade hänt. För att då får vi en riktigt klar bild över vad det var som hade hänt. Du skrev alltså direkt efter du hade kommit ur sömnparalysen, skrev du ner vad som hade hänt? Ja, precis. Okay. Kanske 20-30 sekunder efter det jag hade vaknat upp och bara, shit, vad hände precis? Jag skrev ner det den 27 oktober 2017. Vaknade precis ur en sömnparalys, tror jag. Var i något konstigt stadie av att sova, men att ändå vara typ vaken och vara väldigt medveten om allt. Men jag visste att något var fel. Tyckte att det var obehagligt och kände mig lite kissnödig, så bestämde mig för att försöka stiga upp och ta mig ur det här obehagliga. Och jag såg någon här inne i rummet varje gång jag försökte vända mig upp, men misslyckades. Varje gång jag försökte snurra på mig föll jag som bara ner i samma position, som om jag inte hade lyckats röra på mig egentligen. Och det är det första som var väldigt intressant med den här upplevelsen, att jag låg på sidan och sov. Tyckte att det kändes obehagligt, försökte vända på mig för att komma upp ur sängen, gå på toa eller någonting. Men varje gång som jag hade fullfört den här momentrörelsen att vända mig, så var det som att jag bara snappade tillbaks till min liggande position igen. Så det var som att jag hade fantiserat om att jag hade bara vänt mig. Men det kändes verkligen som att jag vände mig. Det var väldigt obehagligt. Och när jag hade gjort det några gånger, jag tror 2-3 gånger, då såg jag någon i rummet. Det stod en människa bredvid min säng. Först på min högra sida och sen på min vänstra. Och det var ju då som då klickade som hjärnan in i något panikstadie. Bara, shit, vad är det som händer? För jag var 100% säker på att det var en människa i mitt sovrum då. Den här personen stod först på min högra sida de första gångerna jag försökte vända mig upp. Sen plötsligt så hade personen förflyttat sig till min vänstra sida om sängen. Tyckte det var riktigt obehagligt, så gjorde allt för att vakna. Vid ett tillfälle kändes det som att jag fick upp fötterna och började sparka mot figuren. Jag minns också att det kändes väldigt, väldigt tungt, alltså just de här rörelserna. De kändes otroligt tunga, det var som att röra sig som man var inkletad i typ sirap eller någonting. Plötsligt vaknade jag bara upp och allt var normalt igen. Så var det bara med det. Jag minns det hur jag försökte sparka mot den här och så bara snap upp, så var man vaken. Vi ska säga, jag skrev också här efter att jag hade vaknat. Känner mig väldigt utmattad och småyr efter det här. Har lite ont i huvudet och känner mig ovanligt pigg. Det var också väldigt tydligt just att när jag hade snappat ur det här stadiet, jag var riktigt spikvaken, alltså riktigt klarvaken, om man ska beskriva det på ett lätt sätt. Allt var så klart just där och då när jag hade vaknat. Efter den här händelsen så började i alla fall jag debattera med mig själv i min skalle. Vad är det här egentligen? Den realistiska delen av mig själv. Han säger ju, det här är ju någonting som pågår i huvudet. Det här är någonting som händer då och då i människans skalle, som gör att man upplever sånt här. Men samtidigt så, det är som för overkligt för att bara vara det. Alltså är det någonting som vi inte kan förklara med det som vi människor vet idag? Är det någonting utöver våra begränsningar? En sömnparalys må vara olika varandra beroende på vem du är och hur du mår. Men en sak är säker. Vem som helst kan drabbas av en sömnparalys när du minst anar det, och det finns ingenting du kan göra än att bara låta det hända.